Hejsan Ninjas och fuck. Hejsan Ninjas och ja, som ni ser så har jag lite saker. Åh herregud. Ja. Åh oh, jävlar. Jag går annan tillbaka. Så. Jo, jag försökte spela in det här typ 3 gånger. Men så har det inspelnings... Ja. Jag har glömt att spela in. Jag har glömt att sätta i micken. Jag glömt att sätta på micken. Och sen när jag väl har fixat allt det. Eller kommit ihåg att göra allt det. Så spelar jag in. Och sen så märker jag inte att det ploppar upp en ruta. Som säger att hårddisken är full. Så jag inte kan spela in mer videos. Och sen håller jag på att babbla på. Springer inte och göra onödiga saker. Ja, 20 minuter eller något sånt, jag vet. Och sen så, ja, märker jag det. Och så är det ingen video. Så ja, vi får hålla skit i det. Men ja, det är inte så viktigt. Men jag tycker det, när man pratar med sig själv. Mm. Naja, det är inget att göra åt. Ja. Som sagt, jag har skaffat de basic stuff, eller man säger, typ börjat. Det är inte så intressant att kolla på ändå, så jag har skaffat lite järnrustning och järn och järnsaker och uppgraderat från mina stensaker och senast så skaffade jag lite trä för att jag skulle göra staket för att fängsla mina slavar i. Så 22. Räcker det? Ja. Borde räcka till kycklingar, va? Jag gick runt och samlade lite ägg till kycklingar så jag kan skaffa lite mat. Eller vad man nu vill göra med dem. Så. Det blir skitbra. Får vi hoppas att det blir några kycklingar. Dö! Oh, 2. Perfekt. Precis vad vi vill ha. Kan vi göra dem inavla? Inavlda? Eller vad man säger. De kan skaffa barn och så skaffa de barnen barn med varandra. Barnen ska få barn med föräldrarna och massa sånt, så det blir trevligt där inne. Eller så äter vi bara upp dem innan de hinner göra sånt äckligt. Men ja, det får vi se. Vad ska vi göra nu då? Just det, vi ska inte bli skjuten av snipen. Vi kör på 1.5. Ja, oh. Precis börjat på 1.5. Och vad är det här nere? Just om jag minns rätt så är det en grotta, eller? Nej. Det var ingen grotta här, inte. Vad fan? Det kan inte vara samma värld. Ja.
fått leta några världar. För jag är petig med mina seeds och vad jag spanar och saker. Jag är lite petig, men ja. Jag har hittat en någorlunda bra i alla fall. För vi hittade en bra innan, fast den förstörde vi med creative mode. I, ja. Jag vill inte prata om det. Men ja. Förhoppningsvis så hittar vi någonting intressant här nu. Inte för att vi behöver något egentligen. Det är inte så roligt att vara här nere i mörkret och bli sönderköttad av massa idioter hela tiden, men allt är bra att ha en grotta ifall vi hittar någon ens, inte säkert. För vi är på, vad är vi? Ja, det är en bit kvar nu i alla fall. En bit kvar. Ja, men det är ju alltid bra. Antar jag. Just det, sen kan vi sätta på lite bakgrundsmusik. Så är det inte allt för tyst. Kanske inte den bästa, men den får duga. Jag ska bara testa ifall det inte är allt för CP med musik. Och då, fall är, då får jag antingen lägga till det efteråt eller så skiter vi det överhuvudtaget. Vi får se, vi får experimentera lite med det. Ja, vi fortsätter nämnt. Inte så intressant. Kul. Vi kan spola fram säkert. Slå sönder jord med våra svärd. Slösa på vårt järn som vi riskerar att få liv för att skaffa. Det är gött att någon gör det i alla fall. Ja, vi går upp när den här går sönder och delar om nu. Oh. Wow, vi hittade så jävla med goda saker. Det var perfekt ställe att gräva sig ner. Inte precis. Ja, vi har i alla fall lite järn till att börja med. Sen får vi gå ner för vi behöver ett annat. Sen en natt, ja, för 50-11 gången. Men som tur var så skaffade vi en säng. Äntligen. Oh, come on. Kan vi koka där? Ja, ah, fint. Vi har mer ägg. Varför tog vi inte dem? Jag vet inte. Jag har inte lärt mig med den här nya grejen som man kan bara. Så det blir så, det blir lite sepp, men ja. Får man något lära sig. Eller så väntar vi tills de tar bort. Fall det är fler som inte gillar. Har de växt upp? Nej, du. Inte ens i närheten. En hoe kanske vi kan göra. Så vi kan göra lite bröd. Eller seeds, för de gillar seeds. Till. Vill jag minns rätt. Vi har en iron. Vad fint. Du kan göra mycket bröd. Kan vi göra en bakt kanske? Det blir bra. Slipper vi göra det en annan gång. Vad ställer vi säkert göra, för vi är lata och ja, många saker. Kan inte för slat när man gör många saker. Whatever. Oh, det måste vi göra innan jag glömmer bort det med. Och det är en spade.
Jag vet inte varför, men jag brukar aldrig göra spam. Jag vet inte varför. Jag vet inte varför. För bara... Så. Vattnet med sina source blocks är annorlunda. 1.5 har jag märkt. Ja, tydligen. Så var det. Så vi kan göra... Jag tror man kan göra 2 ut. Får vi se. Så. Borde funka. Har vi några seeds då? Nej, det var lite snålt om det. Och sen måste vi ha mat snart. Jag sa några grisar här borta, men det är ju på andra sidan. Som sagt. Ja, vi har ingen bone meal heller, så vi får vänta tills den här skiten växer upp. Just det, här var vi ramlade ner i någon fall vi hade spelat in. Som vi inte gjorde. Ja. Die, mother. Mother. Usch. Blir alltid lika rädd, även för att jag vet att jag kommer svälta när som helst, så bara... Just det, här var vi... Vi skaffade alla våra ägg. Nu köttar vi sönder dem. Vi behöver deras chicken nuggets för att överleva. Överleva. Alltså, det borde ta slut efter hälften. Det är inte så farligt. Ifall vi inte köper något svårare. Som vi inte borde göra, eftersom vi knappt kan klara det lättast. Sugar canes. Alltid bra att ha. För man vill. Det är sånt. Jag har blandat ihop min hjärna med engelska och svenska. För jag hade svårt att bestämma mig ifall jag skulle göra en prata engelska eller svenska. Alltså då svenska, för I'm not very good at English. Så jag tog svenska istället. Det är lättare att komma på vad man ska prata om. Eller vad man ska säga. Det är lättare att bara prata om random skit på sitt modersspråk. Eller vad man ska säga. När man pratar om något annat måste man bara... Let's find some pigs and eat them. I'm really hungry. Let's do that. Typ så. Det var därför jag tog svenska. Vet du. Ska vi plantera den här kanske? Det blir bra. Hade vi bara en seed kanske? Vi fick lite pork chops i alla fall. Och kycklingar med. Gött. Zombierna har vi. Pumpo. Varför kan vi inte plantera dem för? Hur många ska vi ta? Nu blir det ju faktiskt lite löjligt att ha pumpo. Får man säga. Nu kan man göra pumpabang. Som är typ lika mycket som en pork chop. Fast man måste ju göra lite skit. Jag kommer inte ens ihåg vad det var. En pumpa. Tror jag. Sen socker. Sen var det något med... Jag kommer inte ihåg. Nästan 20
smaka lite, höll jag på att säga. Kolla upp hur man gör. Jag vet inte. Nej, nu måste vi tänka lågt. Pumpa. Socker. Sen är en till. Vad kan det vara? Ägg. Ja, där såg jag det. Måste vi nästan testa faktiskt. Vi har ju socker. Vi har två, men ja, den växer. Socker. En pumpa. Sen ägg. Titta, vad smart jag. Det blir inte så mycket pumpa eftersom man har en hel jävla pumpa och får bara en liten bit. Lite snålt, men ja, man får en liten grädd klick på den. Bonus. Jag vet inte. Oh, titta, vi hade lite ben. Fast problemet är ju att bone meal har blivit nedgraderat, eller vad fan. Bling, bling, bling. Det är klart, ja. Är man klar? Vi kan ju faktiskt försöka och skaffa mer. Har vi lyckan? Lyckoägget. 3, 2, 1. Nej. Du förrådde mig. Som du förrådde han. Ska vi plantera dem här så de inte kan växa? Vi gör så att de växer. Ta två på varje. Även om de inte blir fullt växte så är de någorlunda nära i alla fall. Som den. Mobbad. Forever alone. Just det, man kan bara kötta för försvinner inte ifall det inte fullt. Positivt antar jag. Ett plus. Plus giganten. Så. Träd, saplings, det tar typ också länge tid. Allt med bone tar länge tid. Men vi kanske... Nej, vi vill inte ha något träd. Vi har gott om träd här, så varför ska vi plantera? Det är onödigt. Vi kanske borde göra något åt det här huset. Någon gång. Snart. Vi kanske kan hämta några grisar eller vad fan. Kor. Jag har inte ens sett kor. Så. Jag skulle hitta sån. Som tur har inte jag. Vi kan ju försöka göra så några få här i snön här borta. Kanske finns kor. Det är gött en får i alla fall. Det här vi skaffade vår ull till vår säng. Blir det natt igen nu? Ja, det blir det. Får vi skynda oss för jävla många får. What? Det funk. Ännu en springa här. Oj. Jävla random trade. Gud. Okej, det var jävla gott om får, märkte. Jag letade ju hur länge som helst du får i skogen här borta. Så bara, kanske finns några i snön. Fast det jävla hela släkten. Men inga kossor än så länge. Det var ju synd för dem. Den där hålan var ju värdelös. Oh, en pumpa. Redan. Den kan vi ta. Tack. Tack lilla Tim. Kan vi sova? Kan jag borde lämna av oss några saker?
Den är redan full, gött. Åh, tjena creeper. Det påminner mig om en sak. Fall vi har string, då är vi tur ute. För vi har pilar. Sen så kan vi göra några sticks. Gissa vad vi ska göra. Kan inte så svårt gissa. Gissa. Gissar fel. Gissar på en motorbåt. Gissar fel. Kan säga då. För jag tänkte göra en rodbåt. Just det. Fall vi vet inte hur jag ska göra. Vi kan sätta fence. Nej, det blir inte bra. Vi kan sätta facklor där så länge som de inte växer. Så måste vi ha lite mer seeds. Så vi förhindrar att de mosar det i mig. Det blir inte bra då. Perfekt, så. Gott. Meloner skulle vara bra att ha. Kan vi göra såna jävla glistery melons eller vad fan kallas. Men ja. Det behöver vi inte än, som sagt. Vi har inte ens diamanten. Så. Kossor, som sagt. Finns det några här borta? Det fanns inte ett endaste djurjävel. Oj. Så säger man inte. Djurskit fanns det inte bort. Det fanns bara få. Det fanns en öde på den här halvan. Vad har hänt? Det var inte så många monster här heller. En kyckling som jämmer sig. Hallå? Hallå? Det kanske är någon här. De verkar gilla kyla. Varför jag inte gillar snöbiom så vet de att de ska jämma sig där. För de vet att jag inte kommer hit så ofta. Oh, vad var det? Jag vet att det inte var något men jag ville se vad det var. Absolut ingenting. Fan vad coolt. Men det här är en springa. En liten CP-springa. Men intressant. Mycket intressant. Men titta. Vi har får. Precis vad vi inte behöver. Har ni några kompisar här eller? Kompisar? Har ni några kompisar? Alltså herregud jävla mån jag får. This is crazy. Sheepland. Where everything is sheep. Oh. Ingen kommentar. Det var med muffins här uppe. Pumpa. Let's get him. Oh, där är såna åker, flatland, blablabla. Spelar om. Det brukar finnas kossor där, fast det är en jävla lång bit att gå. Jag vet faktiskt inte för att jag kommer hitta tillbaka. Får vi hoppas. Så vill säga att det är bara rakt bakom oss. Borde det vara. Hoppas jag. Annars ska vi köra. Ja, här är mysigt. Typ. Lite eller mer tjocker. Tjocker i alla fall. Kossor. Jag tror vad det alltså kommer att vara en djungel där borta typ. Kommer alltid vara, eller brukar alltid vara en djungel typ. Mellan en åker. Nej men titta, mera får, vad kul. Ännu en skog.
Men mera får. Åh, jävla en stad. Jag har inte sett en... på aslänge. En gris, ja, men vad trevligt. Det var ju faktiskt rätt så nära... en by faktiskt. Fan coolt. Nu har vi morötter, fan vad gött. Jag vågar inte... slå sönder något fall i... potatis någonstans. Potatis hade varit gött. Då hade vi... varit fixade med våra matproblem. Inte för att vi har några än, men... fall vi skulle få. Har ni inte några... potatisar planterar den här någonstans. Det hade varit gött. Ser faktiskt bara ut som morötter, men... man kan ju hoppas. Kina dudes, har ni något intressant att sälja? Fy fan, vad värdelös du är. Gå och häng dig. Hej! Written book för en emerald. Jag vet faktiskt inte ifall det var någon bra. 21 wheat för en emerald. 16 för en jävla. Den var faktiskt inte så bra. Wheat. Jag tror inte det är normalt. Jävla Harry Potter lampo. Här ser det ut som tomater. Potatis, förlåt. Tomat. Gött, vi har jävla morötter och tomater redan. Jävlar vilken guldgruva vi hittar. Gött. Det är fast en lyxar att stanna kvar här och sticka tillbaka. Nästan. Jag har tittat i med potatis som jag säger. Jag är ingen nöjd för dem ifall jag snor lite. Vi kanske skulle flytta till den här skogen faktiskt. Cool, liten kulle kanske. Men springa, så du som. Okej, okay, vi får nog i alla fall springa tillbaka och hämta bara saker åtminstone. Men titta, mysigt hus han hade. Han en sån dörr. Eller är den grav? Nej, där han. Nej, vad fast. Den här är någonstans. Här är någonstans. Okej. Så det är här då alltså. Någonstans. Oh. Här är det något. Oj. Hallå. Åh herregud, du är sämst. Hej då. Jävla kock. Nej tack. Det var han. Vad fan är det här för skit? Den var acceptabel men inte bra. Den var lite dyr kanske. Vi får se hur många wheat vi får. 8. Vi kan ta dem som bara är färdiga. Uh, 21 behöver du. Det borde vara känd. Hur många är det? 21 år. Gett.
Ska vi se ifall han får något nu. Just den här jävlar, måste vi hitta den. Wait. Jag ser dig. Jag ser dig. Hej. Är det du? 18, jaha. Det var ju ännu bättre. Blir du glad nu? Samma effekt som jävla bone. Titta. Det var ju... Den tar jag fan faktiskt. fan bad. Titta. Melon. Nu kan vi fan plantera melonen. Fan vilken guldgruva. Titta, nu blir man jätteglad. Han gråter av lycka. Nu kan vi... Nej. Nu kan vi gräns. Äpplen. Sen jävla emerald. Nej tack. Vi förstör de här. Nej, det gör vi inte. Jag vill inte vara så elak. Jag vill bara göra en säng lite snabbt. Kan vi göra? Göra. Något annat. Men det är dag istället. Det blir bra. Väldigt hus. Här är de ingen kyrka ens. Oj, kommer det zombies. Värdelös, men ändå coolt att du kunde sälja. Så. Det är väl ändå veta vad du säljer vidare. Så. Kan bli något coolt diamantåker eller något annat. Vi har inte tillräckligt med trä, så vi får låna lite. Så. Perfekt. Så. De hade antagligen en redan. Är för lat för att kolla. Är de det? Nej. Ja, jag såg över. Gör du något? Nej. Godnatt. Nej, fy fan. Vad vill du? Är det du? Fel. Det var ingen. Whoops. Hej. Dunkar om hårdraken. Oh yeah, hard rock. Slå ut din hjärna. Skär ut din hjärna från din tumörskalle. Och åt den. Man kan göra. Var är de? Om jag får fråga. Så nära är de väl inte? Eller? Där är glotorn. Tror inte att du har någon nytta där i livet. Nu svälter jag. Får veta vad pumpapaj. Det där de tar 4. Så den är lika bra som en köttbit. Typ. Så, nu kan vi så. Gött. Ja, det får väl räcka. Blev nog några avsnitt. Så, ja. Hejdå. Oops, fel knapp. Idiot. Varför öppnar du dörren? Här är ju. Nej. Nej. Du dödade han ledarsnubben. Är du, vad fan vill du då? Fuck you.